vi har besök nu av två stycken blåvita spelare som är otroligt väldressade i studion här också. Nämligen May Malangu och Filip Haglund har kommit hit. Ja, så vi får switcha lite mellan engelsk och svenska här. Ja, du gjorde det där också, snyggt, engelska och svenska. Ja, jag förstår. Och vad snygga ni är i den nya matchtröjan. Ja, vi ser vi. Ja, fantastiskt, fräsch. Filip, berätta lite nu här, för att vad är det som skiljer den här tröjan mot fjolårets till exempel? Ja, men den stora nyheten är ju kragen. Jag har satt in en snygg dressad krage som gör tröjan lite, ja men delvis klassisk, men... också lite mer speciell. Jag tycker de flesta andra tröjorna går emot att man tar bort kragen och gör det mer sportig, men... Ja, men den här kan man ju nästan ha på fest med slips om det skulle vara ja, så. Ja, och en kavaj. Eller en fluga. Ja, om man vill det så... Ja. Det går nog bra. Ja, och så lite på armen var skillnad också, sa du. Ja, det är tillfört ett blått... lite mer blått helt enkelt. Och okay. Sen så även lite luftigt material som... Jag vet inte, de tycker inte att det är så stor skillnad där, men jag tycker att det är väldigt snyggt att det är små hål i tröjan. Ja, just det. Mm. Det är lite sån här träningsmaterial. Så det andas ordentligt där när ni spelar. Exakt. Ja, det är bra det. And May, what do you say about it? Yeah, I think it's a great design and so far so good. I think the round neck before, you know, it was too tight, and then now with the column, and then I think it's perfect. And as he said, also with a little bit down, has the holes to make us breathe, you know, when we run. So it's, I think it's a great idea. Will it make it easier to make a lot of goals? Definitely. Why not? You know. Well, you feel comfortable in the new color. Yeah, I think so, and I think a lot of the players are comfortable with it, and we're very happy, me and Philip, that we're the first players to wear it, you know, as we are. So yeah, we wear it with the honor, so we're happy. And that's great. How long have you lived in Sweden? I've lived in Sweden for 6 years now. Yes, I'm in Kong for 7 years. What was the first words you learned? You know, I have learned some of the words, you know, and I don't think they are good words. Like, you know, I remember one day I was in Helsingborg, and Henrik Larsson said to me, if you want the coach to be liked you, and you have to greet him in Swedish. And then I asked him, how do you say... how are you? Mm-hmm. He said you have to go to the coach and say helvete. So I went to him, you know, and when I went to him, and then I was like to the coach, helvete. The coach went crazy and said, fifal me, who thought that? I was like, hang it, you know. Yeah, it's always the bad words you learn first. Yeah, definitely. Ja, visst. Det är fortfarande mycket stoj och stök i blåvitt, för förr vet man ju att det var mycket sån här grejer i omklädning rummet och så vidare, Filip. Håller det på här nu? Är det lite vuxnare nu? Ja. Nej, det är nog tonåringar som springer runt där inne, så att man blir några yngre när man stiger in omklädningsrummet. Ja, men vem är den mesta practical jokerskillen i A-laget? John Alvbåge. Hur är han som målis egentligen? För skäller han lika mycket som alla andra målvakter, eller mer? Eller? Ja, jo, det tycker jag. När han släpper in ett mål så är han lite... Ja, då kommer väl också lite fler fula ord som mig kan lära sig. Jo, men alltså, Alvbåge är väl en erkänd trash-talker också? Ja, och det är han. Däremot så står han ju ofta själv där nere på linjen, så det är nog ganska bra. Ja. Har ni ingen trash-talka? Nej. Men hur känns det nu med det nya här? Lite nya spelare och Tobias är borta och alltihopa, Filip. Vad säger du inför den här säsongen som börjar snart? Ja, men jag tycker det är spännande. Så vi har fått in... dels intressanta spelare. Martin Smedberg, Dalense kom i höstas och nu även... Malik Mané och mig som sitter här. Så att, jag tycker vi har en bra blandning. Alltså, så att det kanske är lite mindre av det här ska man säga, defensiva fotbollen som vi körde förra året. Och så har vi en hel del bolltricksare som kommit in. Så att, vi bjuder nog på rolig fotboll, tror jag. Ja, det ska bli kul att se. Och premiär borta. Och sen första hemmamatchen är i början på april mot Malmö FF. Och redan, var det 10 000 biljetter sålda redan? Till den? Ja, det fick vi med det idag. Över 10 000 biljetter sålda. Så det blir väl fullt hus där säkert. Ja. Underbart. Och den här fantastiskt fina nya blåvitt matchtröjan då finns då i blåvittkoppen från 10 idag. Just det. Mm. Ni får stanna kvar här lite grann så att vi kan ta lite bilder och så lägga ut ordentligt. Men lycka till i den nya tröjan. Ja, tack så mycket. Det blir applåder här.